Fredrik, tillbaka i New York. Nu var det ett tag sedan du bodde här, men hur är det att komma tillbaka till New York? Det är en häftig stad, så att det är klart att det är alltid kul att vara här. Bara supa in atmosfären, pulsen och sen såklart med det som komma skall imorgon. Det känns jättehäftigt och spännande. Precis anledningen att du är här i Henriks tröjhissning imorgon i Madison Square Garden. Berätta, när träffade du Henrik för första gången? Jag tror att när jag var 13-14, en ungdomskupp, tror att det var i Tibro, om jag inte minns helt fel. Och jag vet att jag mötte både Joel och Henrik. De spelade för Rögle och jag spelade för Kungälv. Och jag la ju märke till Henke och Joel direkt. De var ju fantastiska spelare liksom redan då. Och det är väl ett bestående minne. Jag såg direkt att som Henke där, han hade något extra redan då i den unga åldern. Och sen har vi spelat mot varandra och med varandra under årens lopp. Så att det är häftigt. Hur är han som lagkamrat? Han är grym, alltså oerhört sympatisk människa, och sen så framförallt är han ju otroligt driven, kanske den största tävlingsmänniskan jag har träffat på. Han och Joel, det är ingen slump att båda har blivit så bra som de har blivit, och det är för att de är otroligt dedikerade och varje dag är viktig. Det jag tror sticker ut med Henrik och Joel. Imorgon då är ceremonin, tröjhissningen. Vad är dina förväntningar på den kvällen? Ja, men det känns pirrigt. Nu blir det ju för varje timme man kommer närmare så ökar lite anspänningen. Och sen har jag själv ingen större roll i det här, så jag kan ju slappna av. Men ja, man känner för Henrik, det är en stor dag och det är så grymt välförtjänt. Så att, jag tror att det kommer bli en magisk kväll och något jag verkligen ser fram emot. Sista då, har du något favoritminne du kan plocka fram från med Henrik? Det är så många matcher och när liksom ett fullsatt Garden har liksom jublat och liksom verkligen ropat ut liksom Henriks namn. Det är klart att sånt glömmer man inte i första taget. Och alla otroliga insatser som Henke har gjort i kassen. Han har ju liksom, han vann ju matcher åt oss nästan på egen hand, känns det som. Men det jag tar med mig, det är ju framförallt hur han var varje dag. Och kanske framförallt när kameran inte var på. Och hur dedikerad han var på träning varje dag. Det är väl något som liksom har etsat sig fast i mig. Liksom. Nu ska inte jag säga att jag har någon större målgörare, men det var tufft att göra mål på Henke på träning. Så målmedveten, så driven var han varje dag. Så att det är någonting som jag tar med mig.